Norsborgsskolan. Skolan.
Av Adolfsvägen. Thank you.
Stadalsvägen. Stadalsvägen. Sjukhus. Kan du inte gå in med mig? Måste jag komma in? Jag har inte lyst att hejdå till mig. Jag bara vet som vem jag kommer sen och bara gjorde den bara. Hallå, jag kommer.
Flemingsbergs station. Thank you.
Thank you.
här poliserna, vad blir det oss? Ja, jag vet inte, vad blir det oss? Huddinge gymnasium. Huddinge gymnasium. Sen också vet du det med sig sen annars.
Ögon. Peter Kupsa Kupsa.
Ågestavägen.有没有帮你炒呢？炒那个蘑菇啊，昨天我听说那蘑菇炒蘑菇啊，炒。然后不是那个西兰花梗啊，炒那昨天你那个五花肉那个油啊，不是可以了？啊，炒两个地了，啊。 Thank you.
Ja.
faktiskt du där ska titta bort. Det är lite mitt svar. Det är vitt. Ja. Och sway. Ja, jag tror det var som det var tjockt. Det finns här. Så att vi går på att köpa en 30 gånger. Han frågade alltid mig hur jag går ut på vardagen, sina scener. Så när man frågar han var åker. Hitta en hjärta. Hur länge var det? Ja, det är så... Inte ens en halvtid. Ja, det är så. Det här är svårare nu. Vad kan vi gå åt mig? Nej, det gör det.
Hökarängen. Thank you.